Dvärgjävel. En runk på det här. En gång i tiden var kändisarna ikoner, untouchable. Men sen kom revolutionen. Plötsligt kunde vi säga vad som helst till vem som helst. I No Filter TV låter vi kändisarna svara på de mest spektakulära kommentarerna. Idag, vårt gränslösa snack om kändisarnas utseende. Ja, mitt utseende är ju, väcker ju folks åsikter alltså. När man är tjej och ung och inte liksom, man har ögon, näsa, mun och två tuttar, och då är det så här, då är det extremt roligt att kritisera eller kommentera överhuvudtaget. Och det är blandad kompott där, högt och lågt. Det är från att jag är lik Bingo Rimér och sådär, det har varit sedan länge, till dvärgjävel, det är ofta återkommande. Jag har väl fått att jag är lik Mats Sundin och Claes Ingesson. Jag har fått höra Jula. På riktigt. Det ska nog vara min mamma då. Chuck Bass, om du känner till honom från karaktär från TV-serien Gossip Girl. Eller Leonardo DiCaprio har jag också hört. Folk brukar säga att jag är lik Adam Sandler. Jag vet inte hur jag ska ta det. Dvärgjävel. Det är någon sorts porritant med kromad fläskläpp. På TV4 just nu. Alltså du var ju snygg men så jävla tråkig. Orka vara så snygg? Nej, det orkar faktiskt inte jag. Fan vilket mellanrum du har mellan dina tänder. Du kanske är släkt med Carolina Af Ugglas. Alltså jag vet inte vem det är men hon kanske är känd. Så det kanske är bra. Du är faktiskt mycket snyggare nu. Faktiskt mycket snyggare nu. Min flickvän tycker du är snygg. Fitta. Jag är ju inte, jag har ju aldrig använt en ansiktskräm hela mitt liv. Men den här orkar jag inte att någon har skrivit. Åh gud vad snygg. Mjau. Men så där får man inte skriva. Det är inte klokt. Som alla andra säger, gör en podcast, kanske om trav. Den behöver inte vara så lång, dvärgjävel. Hon är fan en riktig galen milf. Yes! Du är svinsnygg, Pau, och du är fan snyggast som bruden. Din kropp är to die for. Åh, gullig. Ja, men det stämmer ju ganska bra. En runk på det här. Oh, no. Fan, de är ganska gulliga. Först när det stod en munk på det här. Vad är det han ska runka på? Mother I like to fuck. Ja, det kanske liksom inte vad ens barn vill höra. Men det får de faktiskt hacka i sig. Men alltså, om folk tycker att jag är snygg för att jag är känd. Alltså, den meningen är så vidrig. Men ja, jag tror att det är så.